Hej bloggen, det är fredag idag. Woo! Jag hade ju tänkt att berätta för er vem det är jag ska träffa idag, som att jag sa ju att jag skulle träffa en författare som är min förebild. Eller alltså såhär författarförebild, alltså. Ja. Så jag hade tänkt att berätta det för er för att jag tror att ni vill veta. Jag ska träffa Eva Sesso. Ni vet hon som har skrivit böckerna Vem bryr sig? Jag såg honom först, Viviana, är du lycklig nu? Bla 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 bla. För hon har jättemånga böcker som jag älskar. Hennes böcker har jag läst 500 miljoner gånger. Hon kommer hit, inte hit till mig då, men hit liksom till... Så att jag ska träffa henne och man kan vinna typ såhär... Man kan vara med i en tävling och vinna typ signerade böcker. Och jag kan väldigt mycket om henne, så att hoppas att det är någon tävling om henne. För att då tror jag och hoppas att jag kommer vinna. Så jag ska träffa henne och kameran följer självklart med. För att jag ska ta mycket bilder. Jag kommer bara... Alltså, så här kommer det se ut när jag träffar henne. Typ, något sånt. Kanske lite högre, men jag kommer fan typ svimma. För att jag har mejlat henne och min syster pratar med henne genom telefon, så hon, jag tror alltså att hon kommer känna igen mig typ på något sätt. Jag kommer säga, ja det är jag som bubblar där. Så kommer hon bara, tja. Jag bara, tja igen. Nej men det ska bli jättekul att träffa henne. Bilden kommer självklart och ja. Jag ska nu ta kort på dagens outfit. Eller vänta, jag ska visa er också en sak. Jag hade tänkt igår att jag skulle sminka mig lite mer än vanligt. Idag, ni kanske inte ser någon skillnad, men jag har lite ögonskugga, lite som är lite beigebrun. Så ser den ut. Det är från Elf. Det är sån här cream eyeliner. Jag tror inte att det syns så mycket. Det är som att, alltså jag vill inte så att det ska synas så mycket. Jag vill bara att det ska bli lite... färg, lite... Det ska hända lite saker, så... Hoppas att ni får en lika bra fredag som jag hoppas att jag kommer få. Så... Ha det bra.